Då ska vi se så där. Ser alla min muspekare nu? Ja. Ja. Vad kul. Det blir ju andra gången vi kör den här. Som vanligt streaming då. Kan förekomma. Det är andra gången vi kör den här. Jag har ändrat på lite grejer. Jag har lagt till två sträckor. Så vi använder ju hela navigeringen upp till BNI idag. Och så har jag bjuckat på en extra tank. Så det är ju, jag har lagt till lite bränsle. Och det här är ju spaningsgruppen. Jag har hjälpt till i veckan här nu. Och det här är de spaningsförare som vi har. De som är vita, det är de som har jobbat i veckan. Och det här är lite bra information för gruppcheferna. Vi har gjort, vi har flugit i det aktuella området med avseende på fart och prestandatester. Och det har man att göra med två extra navigeringar och lite annat bränsle. Vi har fotograferat brytpunkter och identifierat eventuella flyghinder och bifogat enligt sändlista. Och här kan ni se vad vi har landat med för bränslemarginaler. Och det är alltså första flygplanet då, kan man ju säga att det är ettan. Så om han sköter sig så kommer han att ha det här i reserv då. Så kommer det ju vara lite annorlunda i gruppen naturligtvis. Mycket trevligt. Vi skulle behöva ha två spaningsförare till. Så att vi skulle vilja ha två vingar till på den här bilden så småningom. För att täcka upp för sommaren och om folk är borta och lite sådär. Så vore det trevligt med två spaningsförare till. Och i så fall så kan man ju prata med Sive Scantfox. Eller mig eller någon. Hugga någon av spaningsförare här. Då kan man få ta utbildning på det. Parentes. Så här ser det ut idag. Samtliga, vi startar ju då MyCop. Och jag kommer lägga lite tid på den här bilden här. Och första sträckan från MyCop här, där har vi alltså den samlingssväng vänster. Och det är Mach 055 höjd 200 fram till bro. Det är fyrgrupp, valfri flank vänster eller flank höger. Efter bro, då är det Mach 07 mot transformatorstation. Fyrgrupp fortfarande. Och då är det lägsta höjd 60 meter. Och efter transformatorstation så är det ju en höger. Och också 60 meter. Vi försöker hålla oss på 60 meter över land. Och tredje navigeringen då. Det är samma fart och höjd. Och över vattnet vid Krasnodar så det är ju tillåtet med 20 meter då. Om man vill gå ner där över så går man upp till 60 igen. Och nästa brytpunkt då är ju trevägskors. Det är också 60 meter och Mach 07. På fjärde. Den långa navigeringen där. 60 meter och fyrgrupp. Mach 07. Och till trevägskors, alltså nord... lite nordväst Novo. Där. När vi har svängt vänster där. Då kommer vi dela upp oss till två rotar. Och vi kommer öka farten till 08. Och rotarna ska ha alltså visuell kontakt. Med framförvarande rota. Så det är ju bara liksom att första dra på någon sekund innan. Eller på andra roten. Vänta med och dra på lite grann. Då kommer vi flyga ut över hamnen Novo. Och så kommer det bli en ganska skarp vänstersväng vid Udde Glenschick. Och där är lägsta höjd 20 meter som gäller. Fortfarande två rotar på navigeringen ut mot Ajax. Och där är nästa. Där blir det en högersväng över. Det är alltså en boxerare som heter Ajax, en boxerbåt. Det blir en högersväng också 20 meter
Tills ni kommer in över land vid Anapa stadion. Där är 60 meter som gäller igen. Fortfarande rota. Fram till Skolny. Som är alltså... Det blir B7. Där släpper första roten av lite grann och samlar ihop till fyrgrupp igen. Och då blir det en högersväng 60 meter Mach 0,55 fram till Udde. Efter Udde så är det en stigande vänstersväng upp till 500 meter mot bro. Också samlad. Och där har jag skrivit, det beror på, det är inte säkert vi kommer lyckas med det valfritt, men om man vill samla divisionen där och gå mot Anapa. Det kommer att bero mycket på hur bränslesituationen ser ut i gruppen också. Så det är först och främst gruppvis som gäller. Efter bro så är det vänster mot Anapa. Höjd 500. Mach 0,55. Och det är innanför plats då vi kommer lite från sydost och över plats och bana 04. Nordost. Mach 0, Nordost. Ja. Vi kommer nästan rakt in på medvind. Ja. Annars får man svänga lite, lite vänster och svänga upp så man kommer in över plats och kan bryta vänster. Men annars så kommer man nästan rakt på medvinden för 04, bestämmer. Ska vi se då, Mach 0,55 då, det är ju cirka 650 km och Mach 0,7 det är cirka 870 km i timmen och Mach 0,8 det är 980 km i timmen, cirka 1000 knutar. Ganska snabbt där. Så nästa här nu, här har det kommit till en bild. Den här har ni inte hunnit läsa in er på egentligen kanske, men att om ni får bränsleproblem så är ju Krymsk reservbas idag. Och det är ju egentligen bara anmäla att gruppchefen anmäler om man har något bränslebehov i gruppen eller hur det ser ut för fyran. Och stiga med gruppen till 500 meter. Och sen anmäla att ni avbryter färdplanen. Och sen skiftar ni bas 04 Adam och direkt landar på Krymsk tankar. Det finns ett stationskompani där med begränsade resurser. Men det går ju att tanka upp lite där om man vill. Och sen är det då taxiuppgift till bana 04 igen. Och startar även egen uppsikt 04. Och så stiger ni med gruppen direkt 500 meter. Och skifta till kanal 1. Och så anmäler ni in där. Och att ni återgår till färdplanen. Med vilken punkt ni anslut kommer att gå mot. Och där gäller ju anvisad höjd. Landar hela gruppen om någon har bränslebrist? Det kan väl vara lämpligt kanske. Annars, ja. Jag tror gruppchefen får avgöra det. Hur det ser ut. Men alla flygföretag de ligger ju under 100 meter så det är ju viktigt att man kommer upp på 500 meter och sen att ni kan direkt landa 04 så lär ni inte vara över vägen för någon. Den här bilden den finns i briefingen i missionfilen också. Så det är bara att trycka ESC-tangenten där om ni behöver titta på den. Så är det sida 3 där tror jag. Det kan ni bra att känna till. Nästa färdplanen här då. Det är lite som vi har gått igenom här. Och det är ju stridsgrupperad flank vänster, flank höger. Och vid B4 uppdelning, då är det två rotar med visuell kontakt som vi sa. Och efter B7 så samlar vi. Då är det lämpligt att ettan släpper av lite innan. Och att ni kan inte dra av fullt där så att ni kommer ju ha lite högre fart fram mot Udde då som är... B8 då. Så att det går lugnt och fint till så att det är så att ni är en fyrgrupp igen där.
Det är ingen tidhållning i CK 37 idag. Vi gruppstartar och startordningen är division röd, blå, gul, grön, svart. Och det är 1 minut och 30 sekunder mellan grupperna. Ett alternativ kan vara att när första gruppen rapporterar att de skiftar kanal 1 vid bro till exempel, då startar nästa grupp. Eller så tar ni det via flygtid ur ett gruppchefen. 1:30 mellan grupperna. Vi tar frågor sen. Så här flyger vi ju idag. Och det blir ju spetsigt här nu så att ni tänker på det. För att ettan, vi kommer att svänga. Det kommer bli ganska kraftiga svängar. 4-6G. Och det kanske är lämpligt att ettan inte drar mer än 4. Eller där någonstans. Jag vet att det kommer att bli lite kraftiga svängar vid Glentschik över havet där. Så hur mycket drog du igår, Patrik? Första turen så drog jag 3,2G som etta. Och då tror jag att det ser ut som att man har 4,5G på tvåan kanske. Eller sådär. Mm. Men när du och jag flög så drog jag ju mer. Jag inte exakt ihåg det, men, och bankningsvinkeln, den är ju mjuk till att börja med. Så att ha koll på ettan. För när han väl har börjat banka så kommer det hända grejer. Då kommer han att dra 3,5-4G. Och då gäller det att hänga med bak i förbandet. Uppifrån till höger där så ser det ut en flank vänster. Vi tar lite frågor sen. Så här ser det ut då om man ligger bak. Där en annan bild är inte tagen från den här missionet. Utan järnkoll på framförvarande flyg och i ögonvrån även ha koll på horisonten och fartvektorn. Den ska ju ligga över. Den måste ni ha koll på också. Det är visst, det här vi ska träna idag. Att man är så... Och tredje ögat på G-mätaren. Den, ja. Den kommer man ju inte att se. Men det är ju ettans roll i det hela där att belasta. Så att, mm. 20 meter över havet. Vi flyger inte över båtarna. Vi flyger vid sidan om båtarna. Så ni tar kurs, ni kommer att se båtarna. Utan sikta bredvid båtarna. Här är brytpunkterna. Fortfarande det är B1 bro. B2 transformatorstation. Det står lite fordon där. De är vita. Bra att känna till. B3 korset. Trevägskorset norr om Krasnoda Pashovski. Också lite fordon som står. Men det kommer inte vara några problem att se det här. Men B4. Där kommer vi över ett krön. Där vi ser det här, så vi kommer alltså att ha en något sjunkande vänstersväng. Det ser det ut så. B5 är udden vid Glentschik. Där börjar en ganska kraftig högersväng. Och ner på 20 meter, från 60 meter ner till 20 meter över havet. Och B6 då, längst upp där, där är ju bogserbåten Ajax. Den ser ut sådär, den kommer ni att passera 20 meter och så kommer ni att bryta höger in mot in över Anapa Stadion bort mot Skolny som är B7. Nu kommer ni att gå upp på 60 meter över land där. Och alla de här tre bilderna, det är ju alltså Mach 08. Det är cirka 1000 kilometer. Här är ju när vi har passerat Skolny, vi börjar samla ihop rotarna till en grupp. Den har Mach 055, 60 meter. Och sen blir den vänster sväng bort mot bro. Den stigande till 500 meter Mach 055. Och slut därifrån är det ju till Anapa då. Vi ska se, jag ska ta en grej till när det gäller navigeringen. hur... Gruppcheferna gör det, det är ju, jag brukar ta med mig lite extra fart
2 mack innan jag svänger med gruppen. Och så brukar jag låta farten sjunka lite grann. Och därför att lindra bränsleåtgången för 3:an och 4:an. Det kan vara ett tips. Och annars får ni göra en, gruppcheferna, ni får göra en värdering här med ert bränslebehov. Det är ju som sagt på 60%, det blir 85 med extra tank som det är lastat med. Och det blir intressant att höra ert resonemang efteråt sen. Är det max vad vi får tanka, Packe? Nej, alltså jag tillåter er att göra en värdering på vad ni tror att ni behöver ha med. Jag kommer flyga med min grupp på, som det är lastat här. Okej. Men varför flyger vi inte med full bränsle då? Nej. Du får ta fullt. Ja, men varför? Bränsle behöver man ju alltid, vad som än händer. Ja, men... Man behöver dumt att tanka 85% om inte man ska göra flyguppvisning. Ja, men vi ska lära oss och flyga med det här. Ja. Alltså, lite bränsle, det ger gråa hår. Det var meningen lite grann också, tror jag. Men, det var lite för att lära oss att hushålla, tror jag. Mm. Packa, jag har en fråga till på sidan innan. I de här rutorna med bokstäver. De här fönstren här. Ja, precis. Den tredje boxen. Vad betyder de nummerna där? 04 plus 29 och 03 plus 32. Tredje, menar du den här? Ja. Ja. Det här är ju alltså, jag tror att det är punkt 3 då. Ja. Eller sträcka 3. 330 grader. Ja. Och det, sträckan är 87 km lång. 6 hela minuter och 8 sekunder. Aha, okej. Okay. 60 radarhöjd. Ja, ja. Nej, det var just den tredje där som jag inte riktigt förstod. Och den hänger ju ihop med förarkortet här om du ser. Ja. 330 grader, distansen är... Jag har tagit bort tiderna här. Det här är ju liksom bara en riktid som man får ut på navigeringen. Det är inga mål, vi har inte, annars har vi ju satt en tidig mål här till exempel. Då är det den som gäller. Det här är ju ungefär, om du startar 07:45 så kommer du att landa cirka 08:19. Jag förstår. Jättebra. Tack. Men det kommer att vara alltså 1:30 mellan grupperna idag här. Och när vi flög det här för 1,5 år sedan tror jag. Då hade vi 60% utan tank. Och då lärde vi oss massor. Då hade vi en bränslebrist. Jag postade den där bilden i chatten i veckan här. Så det här blir intressant att se hur vi lärt oss. Men som sagt, det går att gå ner på Krymsk. Eller om Uno du vill ta 125% får du göra det. Men det... Kan vi inte ta liksom 80% utan extra tank då? Det får ni bestämma. Så här är det lastat. Så här vill jag helst att ni flyger. Men, ja, men det kan vi göra. Gruppchefen, säkerheten för allt. Ni bestämmer i gruppen hur ni vill göra. Men det är kul att höra ert resonemang sen vid Tackvion, hur ni har resonerat i gruppen. Det kan ju bero på hur mycket erfarenhet du menar. Kanske många har man en grupp där alla har flugit det här en gång. Kontra mot att det är första gången för någon. Då kanske man behöver fylla upp lite. Det är ju inte... Och stacka över, inte under i gruppen. Just det. Så vad betyder det? Stacka? Alltså inte under ettan då? Inte under ettan utan snarare lite över. Positiv staffling heter det. Ah, okej.
Det var något mer. Jo, det är så här att du har ju de vanliga flyghindren som förekommer nu. Det är ju elledningar såklart. Man kommer ju över dem på 60 meter om man flyger över själva ledningen. Men ni får ju räkna med att någon i gruppen kanske får stolpen och den är högre. Så att då måste man ju upp lite grann. Men vi försöker följa terrängen och liksom ha koll på horisontlinjen. Det är dagens övning. Har jag glömt något? Någon mer fråga? Just det. Så är det. Om ni landar så landar ni runt bana 04. Direkt landar upp på 500 meter direkt landar. Sen startar ni ut 04. Stigande upp till 500. Rapporterar att ni kommer att återansluta med gruppen någonstans kanalen. Så vet alla var vi är någonstans. Peter, vi har ingen ledning idag och jag känner till va? Nej. Någon mer fråga? En liten tips där att när slipsen ligger på bränslemätaren då har man soppa för att göra en landning och även ett pådrag utan att slå ihjäl sig. Okay. Alltså bränslemässigt menar du, ja, just det. Slipsen, vi kör utan slips ikväll va? Nej. Ja, vi kör den loadouten som är. Men jag tänker så här att om ni kommer att hålla hastigheten fullt ut, om ettan kommer att hålla hastigheten och allting är fullt ut, då kommer jag, alltså fyran kommer vi få ligga och jobba med EBK-grejer. Så den tanken kommer ni hämta grejer i. Så gör en bedömning innan då om ni, på vilket sätt, hur aggressivt ni kommer att flyga med gruppen. Om ni bedömer att ni behöver ha 125% så får ni ta det. Rutten tar cirka 35 minuter. Plus actiontider. Det kommer ju att vara en lång kö då om första division ställer upp först med sina två grupper. Då kommer det kanske bli lite kö på taxi i vägen där. Är det meningen att vi ska flyga så här nära som på bilden? Nej, det här är ju en, det stridsgrupperat, det är ju så här det ser ut. Även om det är en lång flank så är det alltså större avstånd mellan flygplanen. Men den var så fin, så jag kunde inte låta bli. Den är lite missvisande. Men, otrolig alltså. Ja. Erik? Jo. Assar. På flottillexpeditionen. Ja, då är väl Seke kommer också. Jag vet inte om Seke ska med ikväll. Han är inte på någon plan tror jag va? Nej, jag är barnvakt ikväll. Flugan är på konferens så jag kan inte. Är Torp med också? Eller? Nej, det är han inte. Kommer du ta lite fina screenshots som vanligt, eller? Ja, jag får försöka. Tackar vi för det. Är det någon som streamar? Ja. Ja, det är Mango Tango som frågar. Är Per-Olof uppskriven? Ja. Blå 2. Ja, just. Men är det folk som inte flyger nu då kan väl de vara trafikledare? Nej. Då lät det inte. Det är frivilligt. Bra försök, Lasse. Ja. Ja, det var lite väl optimistiskt. Så. Ja, det var det nog. Du vet att det är bara dig vi vill ha det. Vad är han? Tobar, inte han? Den som plockar från första granruskan får väl sätta sig i tornet. Ja.
Jo, en sak till här. Om ni havererar eller någonting så ta en ny kära på Mike och flyg direkt till Napa. Flyg på 500 meter då på kanal 1. Så vi har kontakt. Så om ni kan, om ni får något hårdvaruproblem eller någonting så gör så. I annat fall går ner och tanka på Grimsk. Mm. Vad säger vi? Ja. Vi kör. 1:30 den här grupperna. Lycka till. Mm, lycka till som sagt. Hallå. Det blir ju kul det här. Det ska ju nu bli. Men hur tänker du nu ettan här då? Ska de ha några lite till de med fyran? Eller ska vi ha exakt så som det startar? Ja, vad tycker ni? Jag tycker att vi kör på det som är uppskrivet. Men är det någon som är tvekar så får ni säga någonting. Nej, men det är bra då. Då är det bra. Jag bara tänkte, varför har man en extra tank där man inte har fullt ännu i ordinarie tank? Men får vi släppa tanken vid något tillfälle då, den extra tanken då? Nej. De brukar inte göra det. Okej. Okay. Och vi gör inte det i med vikten. Det blir lättare om alla har samma vikt. Ja, okej. Okay. På så vis. Ja. Annars tänker jag mig bara att vi gör som vanligt, så vi hoppar in. Ja. Och så gör vi lite inställningar tillsammans. Ja, perfekt. Det låter bra. Det låter bra. Och vi snackar här också på Discord, tycker jag. Ja. Eftersom det är så mycket som kommer att hända. Jag ska försöka och säga vad som kommer att ske och så. Aj, sura jag inte. Taktisk lågflygning hittar vi där. Där är förresten en sak jag tänkte på. Ska säga 1, 2, 3, mellan 3 och 4. Det är en lång sträcka. Ja. Jag tänkte att vi kan, på den sträckan kan vi göra lite inställningar, alltså som förbereds på en appa. Så som alltså basväljare och sådana grejer. Okay. Så att vi inte stressar med det under färden. Mycket bra. Du säger till när vi kan börja labba med det då. Ja. Det låter bra. Och jag kommer att köra med autopilot så mycket som möjligt. Härligt. Härligt. 82 är jag, så blir det där. Det ser ut som att servern är uppe nu. Så det är bara att hoppa in. Ja, tack. Oh, nice. Vi står längst bort där, ja. Då kommer vi bara att vänta på på gul 1 när de taxar. Så hänger vi på dem. Okej. Okay. Vi står på 5, ja, 90.05, ja, och vi ska till 90.01 sen, ja. Mm. Mm.
Det som är svårast här, det blir nog svängarna, kan jag tänka mig. För er. Ja. Ni bör inte ligga så nära. Alltså ni behöver inte tänka just på att ni ska ligga nära och så, utan Nej. Ni kan ha lite avstånd, men ja, vi får se hur det går. Ja. Det blir 82 ligger vi på där, ja. Första inställningen jag gör, det är vi sätter QFE på Anapa som är 1008. Okay. Och så hela sträckan kommer vi köra på radarhöjd. Ja. Så behöver vi inte fiffla med det. 1008 där, ja. Radarhöjd, sa vi. Den står... Den är förinställd. Den står på det, ja. Ja. Men det stämmer den när vi ska ligga på 20 meter över. Ja, det gör den, va? 2. Det kommer visa höjden i huden. 4. På radarhöjden då. Okay. Så det är den vi går efter då. Ja. Gruppen röd 1 motorstart. Vad sa vi? 9904 var reserva. Ja, precis. Krymsk. 6. Ja, 7. 8. Jag vill ställa in reservlandningsplats också kanske. Ja, 9904. Det är Reflola in 9904, va? Ja. Och sen sätter du på L2 för att verifiera. Och kolla så att ni har rätt bana också. Det ska vara 0, 04. 04 på alla. Ja. 04 på alla, ja. Blå ettan, eller du när du börjar taxa sen så följer vi på som andra. Ja, jag är med dig nu. Jag går på en röd 5. Det var nog inte mycket mer än så, tror jag. Nej, det var enkelt idag. Ja, det var det. Gruppen röd 1 med 4, redo taxa till 04. Då ska vi säga, jag ska bara säga så att radion är fri att använda så. Gruppen Victor 81 använder. Tre. Jaha, jag sa fel. Jag skulle sagt 5. 6. Victor 21 med 4, taxa för snart. Jag är ju 7 för tusan, förlåt. Jag kommer säga 6 nästa gång. Ja. Ska vi ha en till här? 8. Ja. Ja, bra. Ja, jag tror jag måste starta om min SRS. Den verkar inte ha kopplats. Har vi någon IP till? Ja, ska jag bara ta fram den här. Ja, bra. Jag ska bara starta om min SRS. Heter den. Victor 42 anmälan. Jag skickar den med den. Det blir enkelt så. Ja. I
anmälan. Gulet anmälan. Victor 42 motorstart. Två. Tre. Fyra. Gruppen blå 5 motorstart. Röd 4 klar. Röd 1 för gas. Ja, så där nu verkar det funka. Vill du bara säga någonting på SOS så vi ser att det funkar. Zon 2 om 3, 2, 1, tan. Om du säger ditt nummer. Gul 8. Ja, perfekt. Zon 2 om 3, 2, 1. Då ska vi se. Taxar ut till banan på stan. Victor 21 ställer upp banan 07. Blå 1 med 4 taxar till 04. Gul 1 motorstad. Jag går på Victor 81 motorstad. Ni får göra lite hur ni vill när det gäller flank, vänster eller höger. I och med att vi kommer svänga så mycket så, så får ni känna efter lite. Alltså ni håller antingen flank, vänster eller höger. Så att säga. Vi bara vänta på gul 1. Och gul 1, anmäl klara. Två klar. Tre klar. Fyra klar. Och Victor ställer upp Victor 72 med 4. Taxa ut bara 04. Victor 72 med 4 ställer upp bara 04 och håller. Gruppen Victor 81 taxa till bana 04 efter gul 1. Okej, då rullar vi. Fyra klar. Och Victor 42 full gas. Ni låter fokusera. Mm. Fan startar man här klockan? Ja, nu har jag startat den förresten. Nu får vi se hur länge vi är i luften. Mm. Eller hur länge vi kör. Jag tror det var någonting mellan 35 och 40 minuter. Men vi får se. Men om det ska vara 1:30 mellan oss och där är tre gäng framför oss nu så... Mm. Eller, men så noga behöver inte det vara.
Jag tänkte att vi... Jag kommer att trycka timern där. Okay, när de startar. Okej. Okay. Ja. Ja, det är rätt... Ja, det kan nog vara rätt bra att vi har bra med distans mellan oss. Ja. 3, 2, 1, 5, zon 2. Men får hålla de hastigheter som vi pratar sen, är det liksom EBK 1 då eller? Nej, 2 eller? Det kommer inte vara EBK. Nej, okej. Det är 2,0 där eller 2,1 i... När vi kör 0,7 på B2 och till B4. Nej, det... Det blir kanske lite sunnet i början, men... Men sen, det var ju något läge vi körde högre hastighet, va? Eller? Ja. Men vi kommer också accelerera ner mot... Alltså då delar vi oss upp i rutor. Okej. Första rutor kommer att accelerera en del. Ja. Men det blir inte så mycket EBK ändå. 05, skifta kanal 1, skifta. Kanal 1, okej. Extra tank BRA lyser min gul, ska vi göra det? Eller vad betyder det? Hur mycket bränsle har du? 80. Står den på. Slip står den ner där också. Men den är X-tank brä. Ja, betyder det ja, nej. Hur mycket har du då? Tror jag inte. Jag har 81% ungefär. Ja, den kanske är 81 också. Den lyser lite när du vill verka alltså. Ja, men när man inte har gas på så lyser den då. Ja, min lyser konstant. Mm. Ja, nej, men nu lite gas på som du sa. Går jag gas så då flyger väl bränslet bak då när vi accelererar lite, va? Så känner det är kanske någon. Pumparna som inte går på något. Alltså när man bara har idle på. Jag vet inte hur det funkar. Nej, inte jag heller. men det känns skönare när den inte lyser. Ja, men det gör väl. Om vi nu ska börja med att den lyser. Det blir bra det här. Jag undrar vad Uno gjorde om han tog lite extra. Han är ju erfaren, vet du. Han vill inte dimpa ner på ängen, va? Det får du se. Så där. Trycker på timer. 3, 2, 1. Jag sätter på timer sen när vi lyfter. Så får vi se hur långt vi har flygit. Om man kommer ihåg att stänga av den. Det brukar man missa. Klockan är 1981 ställer på bara en för. Ja. Vad blåser du från då? Nej, ingen vind. Nej, det är ingen vind. Okej. Hur var det nu? Ska jag stå så långt till höger som möjligt nu eller? Eller precis på mitten eller? Nej, jag står längst till vänster. Ja, och sen ställer jag mig. Jag kommer inte ihåg om det var något speciellt där man ville... Ska jag ställa mig längst till höger då eller? Ja, det är nog bra. Det var tvåa. Var det mäckarna? Det var tvåa. Ja, du kan ställa dig ungefär där. Lite längre mot mig. Lite längre mot dig, ja. Eller nej, du ska ställa dig på mitten, ja. Ja, just det. Ja, det var mitten. Alltså. Och så den som är längst bak. Om du ställer dig lite längre. Eller
ni kan ställa där som ni står. Det blir bra så. Perfekt. Okej. Okej. Perfekt. Gruppen Victor 81 bromsar in. 100%. Zon 3. 3, 2, 1 och släpp. Ett, två, tre och släpp. Hjulet, kan du ha det? Två meter. Ställ på trean. Fortfarande stället ute. Fortfarande stället ute på trean. Och förlåt. Bra. Tack så bra. Så det här 5055 och 200 meter. Gruppen Victor 81 går till kanal 1. Kommer det en högersväng strax. Okay. Gruppen Victor 81 är här. Har vi alla på kanalet? 8. 7. Svänger vi. Gick du så högersväng, ja? Han sa det, men jag trodde att det var vänster också, så jag var lite beredd på det. Men det är bara för att check nu, för nu var det de enkla svängarna. Ja. När vi kommer till B2 så svänger vi höger. Okej. Och då blir det kanske... Det blir lite grejer då. Ska vi inte gå ner lite på, är vi inte lite högt? Ja, eller nu ska vi ner till 60. Ja. Det är bra att du sa det. Här är en del elledning här framme. Så ja. Att ni är uppmärksamma, alltså att ni ser dem och undviker dem. Mm. Det är minuspoäng om ni kör in dem. Mm. Vad skulle vi ha för hastighet här? Var det 0,55? Det är 0,55 tills vi kommer till 5B2. Okej. Och då ska vi öka till 7 eller? 0,7 eller? Ja, precis. Okej. Sådär ungefär. 70. Okej. Okay. Här är lite träd i vägen. Ja, men det ser bra ut här va? Nu har jag... Varför har jag 210 i radarmeter? 220. Det är ju märkligt.
Vad har jag på min... Där har jag 70 och... Lite. Tänk på att den inte ligger under mig. Nej, den ligger lite över dig. Det är ett trädtoppshöjd här, vet du. Ja. Jaha, nu ska vi se här. Så, okej, okay, jag hade inte bara höjdmätning på. Gruppen blåa 1 förbereder 01 Adam. Ja, det är på basknappen. Är han redan framme då? Ja, de är på den långa sträckan som de gör förberedelser nu. Ja, okej. Okay. Det är precis vad vi kommer göra oss. Ja, jag kommer att accelerera upp när vi kommer... strax. Och denna gång är det verkligen höger som vi svänger. Okej. Okay. Du sjunker ner här. Ja. Där är en trafo där. Den så tar full gas. Upp till en 0,70. Ja. Och så svänger vi. Strax. Svänger vi. Ja. Om 3, 2... Skulle det vara någon bro här eller vad var det för något? Nu. Svänger jag. Träge. Fan, nu tog du vägen där då. Ja. Sådär. Gick det bra? Gick ganska bra. 07. 4G. Uppe i. Ja. Okej. Okay. Som jag kan komma och fatta dig. Jag vet inte om vi har våra andra kompisar. Ni, ligger ni tajt eller? Kör full gas bara. Och, och försöker ha tålamod. Så ska det gå. Ja. Så ska jag är lite snabb här. Så nästa sväng är vänster eller? Ja, precis. Vi har 60 meter där. Precis över björken. Ska vi se, det kommer lite lågt. Ja. Där har vi 60, där har vi 75. Okej. Okay. Ska vi se. Jag ser 2 stycken plan efter mig. Mm. Jag är på din höger. Ja. Nej, men det är okej. Ska vi ta och gå ner lite? Mm. Vi kan försöka samla oss sen efter B3. Jag ser inte 7-8, ser jag inte. Är de bakom oss eller? De är bakom oss, ja. Vi är med.
kommer lite master här också. Eller ledningen. Mm. Mm. Så nu gick igenom där, men det gjorde du inte. Nej, nej. Så kul ska vi ta. Nej. Nu ska vi se här. Meter här. Så ska vi 20 meter över havet sen då? Ja. Och där har vi 07. Så, perfekt. Jävligt lurt. Nu har jag 20 meter här. Ja, det är lite... För man ser det. Lite jobbigt, ja. Ja, precis. Autopilot här. Ja. Ja, jag kör alltid blir... autopilot. Alltså mellan cyklar. Överhav, ja. Det är väldigt svårt överhav att bedöma. Ja. Jag för mig att vi var klara och se det innan. För jag tycker också det var... Jag tycker det var detta inne också, men det kan ha med vind och sånt att göra. Ja, det verkar ju vara noll vind just nu. Mm. Ja, och då är det nog riktigt svårt, va? Ja. Så, då går vi upp igen. Ja. Och sen så har vi en vänstersväng strax. Okej. 20 km, 15. Där har vi 50 fot, och där har vi 60 fot. Lite. Jag har 60 bränsle där. Har du det? Ja, ju, det stämmer. Mm. Förlåt. Alltså, har du det? Nu har jag kört dåligt. Men tänk på att var mycket, mycket sparsam med EBK. Ja, jag drar inte den alls. Nej. Har du över 60 också, eller? Ja, jag har 60 också. Mm. Slipsen, den är inställd på vår L-mål, den första, va? Det tror jag nu, ja. Det är det den räknar med, liksom. Ja, okay. Ja, det kan ju stämma. Har du gjort rätt uppdelning? Då tar jag 100% på gasen här. Ja. Och så blir det... Och så sänger vi... Vad ser du 100%? Är det 2,1 där då, liksom? Eller 2,0, eller? Alltså vadå? 100%, vad ser du 100%? Du ser bara... Tills EBK tänder. Nu svänger vi. Ja. Ja. Alltså på gasen. Alltså innan EBK. Ja, innan EBK. Ja. Mm. Det var bara när det fanns något att se 100%. Jag fattar med det. Ja. För jag känner att... Vad heter det i ERP-trycket då? Eller? Två. EPR alltså. EPR, ja. Den kan man ju gå till 2,1 innan den blir... Innan den just, det stämmer. Ja, precis. Det blir 100%, ja. Mm. Ja. Ja. Då kan vi ta och göra så här. Ett öga bra. Jag går med överskottsfart. Jag fortsätter mot B4. Gruppen Victor 81. Sätter vi basväljare 01. Mm, basväljare 01. Ligger du bakom oss, och för din information så har vi 10 mil från B4. Nej, gruppen röd 5 uppdelning. Ja, när vi nu har B4 så delar vi upp i rutor, två rutor. Ja. Sen blir det nog lite EBK när vi når B5. Ja. 08, märkligt då. Ja. Ja, just det.
Akta husen. Bo 5, bränslestatus. Blå 6, 50%. 7, 50%. 8, 50%. Det är också snart. Blå 5, förberedd uppdelning. Vad har ni i bränsle? 53% Kanske 54. 56. Kanske säga ordning 8, men... Är det ingen fara? 70 ligger jag på ungefär. Oj. Ja, jag fyllde på lite, lite till. Men lasch. Ja, vad fan. Underbart, underbart gjort, vet du. Du trotsar mina order. Det är därför du hänger här. Order, ja, strikta order. Det blir riksrätt och allting. Ja, nu får jag sloka det här. Alltså. Ja, det här blir kompaniproblem. Du får köra 3 runder runt oss med EBK. Ja. Upp en gul 5 kommer in för landning förutom 8 så ska jag köra. Kan man dumpa bränsle? Ja, man kan inte. Ja. Man kan inte dumpa bränsle över havet, ja. Ja, det är bra. Det är lite kul. Ja, vi kan inte komma in och landa. Vi måste dumpa bränsle. Oj, nu flyger jag för snabbt då. Ja, just det. 0,72. Ja, men sänker lite där då. Ja, 0,7 ska vi ligga på. Har ni Mach 08 nu? Mach 08 ska ni ha där sen. Redigt, tar 08. 05, kom. Är det mellan 4 och 5 och 08 eller? Nej, från 56. Nej, 57. Okay, 57. Okej. Okay. Okay. Men han sa ju det, Lars, att sista där fick ju kanske ha lite extra. Eller var det inte så? Nej, jag lyssnade på Uno för mycket. Ja, det var... I nu han har 125. Ja, men så länge slipsen ligger under den långa så är vi väl rätt på det, va? Precis. Ja. Blå 6, har du kontakt på blå 5? Blå 6 har kontakt. Lite, jag tappat det lite mer på väg fram. Ja, det är, jag ligger inte rätt. Jag sänkte lite grann. Ja. Sådär. Vad för fata fram är du då? Nu ligger på 07. Ja. Vad blir det? 850. Ja. Okej. Okay. 30 km. Sen delar vi upp oss. Okej. Okay. Den har tappat höjden här, 50 meter. Ja, det ändrar sig. Allting ändrar sig. Mm. Så är det. Här har vi en jämte oss nu. Ansluten ser i backspeglarna här. Här är lite ledningar. Mm.
Det var någon som sa att man kunde flyga rakt igenom dem. Men ja, men det testar vi inte. Nej, det var du och jag som pratade om. Precis. Det får någon annan göra. Precis. Man kan ju det med flyg. Med fasta vingar. Så jag tänkte inte att det inte var något problem med helikopter. Men så var det inte. Ja, okej. Okay, är det så? Då blir man... Då blir ingen kvar av det. Men med flyg så kan man flyga igenom. Ibland kan man till och med sätta eld på dem. När man bara flyger igenom dem. Då kommer vi till vänstersväng snart. Okej. Så kommer jag att skrika uppdelning på SRS. Har du någon karta framme nu som du vet ser flygrutan på det? Nej. Du ser. Du bara provar med B5 nu och kollar vilket håll. Nej, jag bara gissar. Okej. Okej. Okay. Gruppen Viktor 81 uppdelning. Uppdelning, ja, då går vi framför de andra, lägger sig en rote lite bakom. Ja, vi gasar på lite grann. Ja. Sådär, och så tar vi och svänger. Ja. Och så svänger vi. Ja. Blå 3 och 4, vi ska... Det är blå 5. Då ligger vi lite på gasen här, så det är lite distans mellan rutorna. Det ligger ganska högt, Gallo. Ja. Det är 60 meter här, va? Det är 60 meter, ja. Sådär. Någonting? Nej, Pakistan får skälla på mig. Så det är lugnt. Det är lugnt. Vad var det för fart? 08, va? Nej, 07. Sen när vi når B5 så blir det 08. Meter, det är precis över hustaken, vet du? Ja. Mario, det passerar B7 och vill ha klassen samlad. 20 meter här då. Och hur fan, det kommer jag att jag... Vi kan ta 60 här. Sen går vi ner till 20 efter B5. Är det runt viken vi ska här, eller? Ja, precis vid udden svänger vi. Så tar vi zon 1 i svängen. Så ska jag komma att fatta lite. Det är en ubåt. Just det. Okej. Då tar vi zon 1. Och vänster sväng eller höger? Höger sväng. Ja, okej. Okay. Då svänger jag nu. Ja. Och så tar vi några G. 6G. Och femman svänger nu. Zon 1. Ja. Gruppen blå 5, bränslestatus. Akta i båten. Blå 6, 30%. Fan. 7.37. 8.35. Repetera 8. 35.8. Där har vi Mac 08. Ja. Och gul 1, Jens. 44. 2. 20 meter har jag nu. 3.46. Du har nog bara 10 då. Kan det stämma?
Vad sa du? Ja, det gör det. Har du 10 meter? Det är status. En gång till. Har du 10 meter nu eller? Jag har 20. Jag har 20 också. Ja, du ligger precis. Väl över dig, men det är okej. Ja, du har radarhöjd igång va? Ja, radarhöjd, ja. Och du kollar i hooden va? Ja. Ja. Ja, det stämmer. Okej. Det är bra det här, 08 håller vi. Vi ligger lågt. Ja. Och vi ska svänga vid något skepp där framme, fick jag tala va? Ja, Ajax. Ajax, just det. Röd liten båt. Liten rackare. Hur går det för er där bak? Ja, vi försöker hänga på er. Ja, följ hastigheten bara. Ja. Just nu. 08. Så samlas vi på, vad blir det? B7. Ja. Håll hastigheten, det är bra. 7:20. Överljudsfart precis, är det Mach 1? Eller nej, det är det inte, det är 1000 km timme nu. Det är Mach 08. 1, 2, 3, 4 km timme. 1234. Ah. Det är överljuds. Ah, okej. Okay. Men det beror också på höjd och ja, just det. Väder, ja. Ja, precis. Väder. Temperatur kanske också. Ja, exakt. Då har vi en högersväng strax. Mm. Om 30 km. Rotan blå 7. Anslut. 7 ansluten. När vi når B7 så är det Mach 055. Så ni är beredda på att ni bromsar in. Okej. Okay. Men vi svänger med denna hastigheten nu då. Och sen ja. Så fram till B7. Ja, okej. Okay. Okay. Där ser vi ett gäng där fram till oss. Som har rundat båten. Jag har 38 i bränsle. 38? Ja, det stämmer. Mm. Det har jag också. Vi använder inte zon EBK nå mer nu alls. Okay. Så försök inte kompensera med den. Ursäkta mig. Jag kan ta sakta in lite grann. Där har vi en båt. Ja. Och går 5 från 7 ansluter med. Halva. Tack. Sen båt här framför jag och 4 km. Röd 1 efter halvlång fram höger. Okej, okay. Då svänger vi strax. Ja. Var beredd. Var beredd. 100% och så svänger vi. Hej. Tre komma fem. Fyra. Nästan. Så. Gruppen röd 5. Kanal Adam. Baset skifta. Kom lite långt upp men. Ja. Ligger ner igen. Jag kom upp lite för högt där. Är det rätt så svårt att hålla höjden? Ja, man vill inte ner i vattnet, vet du. Nej. Julen på gränsen. 2:35. Vad är det nu för hastighet, eller? Det är samma hastighet. 08. 4:38.
Okej, okay. Så vi förklarar oss. Gruppen röd 5 anmäler. Slipsen fortfarande under. Röd 1 skiftar kanal Adam. Kanal Adam. Japp. Japp, det är bra. Lite över 20. Mm. Akta skeppet. Ja. Ja, det är högre än 20 meter över havet, va? Det är skeppet. Ja. Då tar vi 60. Röd 1 anmälan. Då hade vi resten redan där. Anslut. Anappa-gruppen röd 1 kommer in på direkt medvind för landningen. Hanna 04. Avstånd 50 km. Ska vi samla här vid brytpunkt 7 eller vad sa vi? Ja, efter brytpunkt 7 så svänger vi höger och då saktar vi ner till Mach 055. Ja. Och samlas. 10 km. Okej, här är vägkorset. Jag drar av. Okej. Jaha, var ser du det någonstans? Ja, precis här nu. Där ja. Var ska vi nu då? Höger. Höger, okej. Jag kom lite förbi där tyvärr. Men jag försöker och då så. Då får vi se. Där har jag det. Länga på det här. Ja, det där tar höger. Oj. Oj. Vad hände? Vi kolliderade. Haveri. Nej. Du gick i backen du med. Ja. G887 dressing destroyed. Så fick man sån röd markering fick jag här. Var det, hur kom det sig att jag fick så den? Var det mitt fel eller nej? Jag har inte sett det någonstans. Vad sa ni? Gick ni två ihop? Ja. Ja, okej. Okay. Ska vi ta en ny eller ni är på ingång eller? Ta en ny där vi var det han sa vid... Vid Krymsk kan ni ta. Nej. Finns det några? Det finns inga där. Nej, inget på Krymsk. Nej. Nej. Ni får göra som ni vill. Det är snart, vi kommer snart landa på Nappa. Ja, ah, det är ingen mening då. Om ni kör igen så får du hålla 800 meter. 500 meter, vad menar jag. Blå 5, skifta 01, Adam, skifta. Jag är lite för högt då. Efter udden så ska vi upp till 500 meter. Och vi ska ha 1008 här nu. Ja, 1008. Precis. Det är lite konstigt för 1008 visar ju nu liksom 10 meter. Ja, nej vi kan inte gå efter den just nu. Nej, inte ännu. Utan vi går efter radar.
höjden. Ja, i huden. Ja, ja. Ska jag bara hålla rätt hastighet och så? Ja. 055 så va? Japp. Mm. 1,75 EPR ungefär. Anapa, gruppen röd 1 kommer in på medvind. Ja, då är jag där. Vad tror ni det var som hände när ni kolliderade? Lash dressing. Jag tror jag blev påflugen, jag vet inte. Det var det som hände. Ja, men det var svårt att hålla det var svårt att veta hur skarp svängen skulle vara. Mm. Ja. Mm. Ja, man får vara beredd. Jag låg flank vänster och svängde höger. Sen följde jag efter rollningen. Och drog så att ja, jag svängde väl för hårt, men jag vet inte. Jag försökte hålla jämnt tryck i spaken. Ja. För att hålla svängen, men då gled jag in i undersidan på den. Första roten bryter. Låg väl lite för nära för att kunna undvika det. Okej. Okay. Ja, det är lätt hänt. Mm. Det är svårt uppdrag, detta. Mm. Nappa roten. Jag vet inte vad vi hade för fart in i svängen heller. Jag tror vi drog ihop oss lite där precis innan. Ja. Det är ju inte lätt om man kommer lite fel där. Mm. Ja, jag hade också något läge där jag var tvungen att ge mig iväg lite längre. Lite större avstånd, för när ettan svänger höger och jag ligger på höger. Det är inte helt lätt ibland alltså. Nej. Är du, ja. Nej, man får... alltså, du flyger bra, det är inte det, utan det är bara det är jag som inte flyger. Man får egentligen studera svängarna. Mm. Och lägga sig på rätt sida. Ja, det kunde jag gjort. Jag kunde bytt så och ligga på rätt sida. Det blev enklare. Ja. Men ja. Mm. Det är lugnt. Jag kunde också påminna inte. Ja, men det gick bra. Så att det är lugnt. Jo, du sa vilken sväng det var. Så jag tänkte, men jag har legat här hela tiden. Tänkte jag ligger här. Mm. Hade de legat på andra sidan så hade du ändå varit tvungen att ligga kvar. Ja. Ja då. Men jag tycker det är... Gul 1. Ja. Kanalrada. Anapa. Gul 1. Kanalrada. Anapa. Okej. Okay. Oj. Nu har jag någon huvudvarning. Varför är det? Ja. Det är 25% bränsle. Okej. Okay. 25. Det har jag. Då får vi se om vi klarar oss hem. Hur långt har ni till landning? Då svänger vi vänster. Vi är, vad blir det? 6,5 mil. Men det ska gå okej. Okay. Enligt slips. Ja, det ska gå enligt slips. Ja. 500 meter är ju bra. Det är väl tänkt så ett uppdrag att det ska stressa oss lite där, bränslevarningen och... Ja. Precis.
just det, vi ska lite till vänster. Mm-hmm. Så att vi kan komma in över plats sen. Mm. Korrigera lite grann. Ja. Ja, det är en som kör om, tror jag. Mm-hmm. På en app. Okay. 40 kilometer från en app nu då? Japp. Victor 81, basväljaren 1. En av kanalerna. Vadå? Då vill jag ha dig på min högersida. Ja, jag är det. Victor 77, svänger bas. Victor 29, banan klar. Banan fri. 51 till 55. 55. Vi väntar på dig vid första plattan. Stor plattan. Hur tänker du? Ska jag bryta in höger över bas och sen gå ner medvind och vänstervarv in, eller hur tänker du? Precis. Vi slänger lite över här, ja. Till höger. Ja. Mm. Victor 57, den banan. Rutrunden Victor 81 kommer in på plats. De är som myror där nere. Jag menar, jag vågar inte titta ner. Ligger på din vinge. Vi landar rot, eller? Ja, det är upp till dig. Ja, det gör vi. Victor 81,
säga till när du bara ställer sånt på han. Jo, det kommer ut. Jag säger ingenting då för att jag går med dig bara. Nej, det behöver inte jag. Ska jag säga något? Nej. Jag behöver inte säga något, va? Nej. Nej. Jag kommer hålla mig till vänster. Tack för det. Utan Viktor att jag sänger in på förhållbanan i alla fall. Luftdata. Okej. Okay. Den har gått över på det automatiskt då, här. Ja, det är luftdata. Ja, det var det. Mm, jättefint. Alltså jag låg precis på din vinge hela vägen ner. Perfekt. Ja, det är jättebra. Ruten, Viktor, åt att glömma banan. Banan är fri. Ja, just det. Vi är genom sista. Okej. Ja, är vi det här? Ja. Okej. Alla väntar på oss. Okej. Men jag stressar inte. Nej. Det kan man aldrig göra. Har de samlats upp i salen redan? Ja, ni kan hoppa upp om ni vill. Ja, men det så kommer vi strax. Jag håller på att försöka, jag har 50 kilometer kvar, men det är ingen mening att hålla på. Jag avbryter det. Bra 24 har jag nu. Men det är bränsletank, va? Vi har faktiskt gått 15 kvar, tycker jag. 15, ja. Det stämmer, 15. Ja. Det jag tyckte var rätt bra. Mm. Det stämde ju väldigt fint. Och det var väldigt mjukt flygigt utav dig, Gallo. Och så gick det hur bra som helst. En himla massa tur. Sådär.
Så. Då hoppar vi upp då. Mm. Ja, det kan vi göra. Hallå, hallå. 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 Ja, jag sticker till Mango. Varsågod. Mm. Det kommer upp bilder snart på. Det finns redan bilder, ser jag. En massa bilder. Ja. Trevligt. Där fanns det bilder. Vad har vi dem? Under screenshots. Ja, jag fattar det. Nere. Skitbra. Ja. Är du varm, Patrik? Nej, inte farligt. Jag gjorde kanske inte den bästa landningen. Ja. Ska vi se här då. Pontus, sen kan du hjälpa mig med lite taktus sen om någon vill se. Men. Ja, för vi i rörgrupp vill vi gärna se vem som nästan flög in i oss. Har ni en incident att rapportera? Ja. Ja, vi har ju ett föregående protokoll som Lasse och vi ska gå igenom sen. Ja. Ja, lite, det har varit bra med trafikledningen också, för där har vi fått ledningens syn på det hela också. Mm. Ja. Då ska vi se då. Du ser IFC-bilden, va? Jag la in. Jag har gjort det. Du satt bilder på Victor 22. Ja, men titta. Ja, jag sitter med munnen fullt öppen. Ja. Skräckslagen. Det var inte högt där. Nej, det var 20 meter som vi skulle ligga på. Jag tänkte så här att vi kan väl gå igenom grupperna som vanligt och så kan vi ju titta på en taktvideo sen. Så jag tänkte att det kan vara intressant att höra lite grann från alla gruppchefer. Hur. Så vi börjar väl med Winds då, rödet. Ja, jag tycker det gick väldigt bra. Vi fick väl inte någon bränslevarning förrän vi kom fram till Anapa.
någon i gruppen. Nej, städat och snyggt. Och... Körde ni med beordrat bränsle eller valde ni om? Nej, vi körde med färdigt material. Mm. Ja, men vad säger ni i gruppen? Det gick jättebra. Ja, det gick jättebra. Ja, det gick bra tycker jag också. Då tar vi rad 5 då. Falcon, Mats. Ja, det är samma här. Det gick bra. Kontrollerad flygning av alla hela vägen och vi höll hastigheten. Det är lite svårt tyckte jag med att hålla höjden, för även om man trycker över den på radarhöjdmätaren så kunde vi inte flyga på 60 meter, utan det blir mer liksom att gå ner så långt ner vi vågade. Speciellt när det är lite träd och sådär. Mm. Men det gick bra. Vi höll väl alla hastigheter hela vägen skulle jag säga, och så blev vi lite omkörda på brytpunkt 8 av en annan grupp. Men det gick bra. Jag vet inte om det är någon annan i gruppen som har någonting. Jag var trean på att flyga ihjäl sig på en minaret vid brytpunkt 5 var det väl. När vi var ju spridare, jag tittade på första roten och svängde, och sen jag tittade fram så var jag ruggigt nära en minaret. Alltså. Men det gick bra. Mm. Jaha, han har bulletproof hos er. Ja. Ja, okej. Ja, för det var ju blå först va? Eller? Ja, men innan hoppar jag av så att jag okay. Populerar med en grupp så det är full. Mm. Ja, var det allt från röd 5? Yes. Ja, mm. Blå 1, säg det. Ja, nej, men gänget skötte sig bra och brytpunkterna hittade vi och så vidare. Det enda intressanta det är ju då när man svänger med Viggen i de här faterna så trasar ju farten ner väldigt mycket. Så man måste ju sitta och gasa en hel del i svängarna eller före och efter för att hålla farten, och det är ändå svårt. Mm. Men i snitt blev det väl rätt kan man säga. Vi gjorde ju så att vi tankade fullt. Mm. Det är en sån där överlevnadsprincip som jag har, att finns det tankar som är tomma i någon hörn så ska det vara bränsle i dem. Mm. Så vi tankade. Mm. Det är likadant med banlängdsgivet, man ska alltid ta hela banan. Precis, helt rätt. Ända bort i gräset i banänden, där börjar man. Mm. Vad tyckte i gruppen där då? Vad sa ni? Eller var ni klara så? Nej, det var kul. Den enda tanken jag hade var väl att om man ligger i flankvänster och det är en väldigt skarp vänstersväng, då har jag ju ingen av de tre framförvarande i sikt. Man får bara hoppas på det bästa. Mm. Du får stå upp och titta över sargen. Ja. Det är kul att höra nu. jag var med om en sån grej där han hoppades på det bästa och det gick inte alls bra, så fyra man slog ihjäl sig. Mm. Ja, röd 5 har en sak till förresten. Mm. Vi tankar också fullt. Och sen så räknar vi om det, så vi låg väl ungefär på 20, vi hade haft motsvarande 20% kvar när vi landade. Mm. Om vi hade tankat upp 85, men nu hade vi 125 och vi låg på 60 ungefär när vi landade. Mm. Mm. Vi kan väl kommentera det också. Våran start blev ju, ni startade ju zon 2, första roten, och vi startade zon 3. Så vid lättning så kommer vi fatt er i stort sett. Så att vi höll ju på att flyga om er där. Men... Ni samlade ju väldigt snabbt då, antar jag. Ja, det funkar inte. Vi flög ju förbi dem nästan. Så att, innan vi, ja, det är ju svårt att se det där när man, dels när man stiger och... Och sen vi roterar den, men jag tror att det är, ja, jag upplever att det är bättre att starta zon 3 allihopa. Då är flygplanen, eller simulatorn är mera lik det riktiga flygplanet då. Man slipper de här höga alfa när man roterar. Alltså. Så att, jag upplevde att första roten stod stilla när de roterade. Mm. Mm. Och jag roterade också. Sen, ja.
Nej, men det var inte ett. Det var inget bra. Var ni klara där? Ja. Ja, blå fem då. Jag har ju varit med och flugit lite spaningsföretag här. Så att jag beslutade att vi kör med den lasten vi har. Det var mycket bättre bränsleresultat i gruppen än vad jag trodde. Faktiskt. Vad hade vi sämsta där, Chaplin? Du hade bränsle när vi landade. Under 10. Ja. Annars så klagade vi navigeringen som var. Det var vi kom i fatt blåa, gruppen blåa 1. På väg ut mot där vi skulle dela upp till rotar då. Så det var rätt mycket flygplan över havet där, men jag tyckte det löste sig, blå division, ganska bra där. Det var ingen vart. Ja, är någon i gruppen som har något tillägga? Om jag håller med om det här att svänga i höga G-krafter, då det är man ovan med. Man får verkligen köra med gasreglaget ganska ordentligt. Mm. Svårt att veta hur mycket fart man tappar, för man är så fokuserad på att hålla jämnt takt med den framförvarande. Det är inga lätta svängar heller. Det var ju rätt skarpa och lite grävande svängar lågt också. Eller neråt nästan. Så det var nog inte helt lätt. Och sen blir man bländad ibland. Så man, när man var på 20 meters höjd så såg man inte S-hit så bra. Alltså, så kändes farligt vissa stunder. Mm. Ja, något mer? Är det klara? Så. Alltså är det gul 1 då? Är det något? Ja. Vi vågar ju inte tanka på mer i dessa besparingens tider. Så att, vi tog det här. Sen å andra sidan så, jag vet inte var fan man ska ligga och svänga med 6G på 20 meters höjd för i en krök. Man kommer ju fram ändå, va? Mm. Så att faktiskt så tog jag det ganska lugnt i krökarna. Och det gjorde att mina pojkar där bak, de hade någon procent mer än jag hela tiden. Och jag tror vi hade 19-20% när vi parkerar i det hela. Vi konstaterade att det är rätt svårt att flyga på 60 meter ibland över skogen. Den visar inte hur höga träden är, så att säga. Alltså om man tittar i sitt. Man gör en bedömning bara på bortlinjen där, man säger. Jag var väl ner och flög på 40 meter på S-hit över havet ungefär. Jag tyckte det började bli otäckt. Och Skamfox, han påstod att han var nere på 20 utan att drutta i på den här. Men vi hade väldigt trevligt. Och sen måste jag faktiskt berätta lite historia för er. För det här påminner mig om när jag slutade på FTI 1979 som divisionschef i juni månad. Så skulle jag muckflyga. Och då tänkte jag, nu får jag inte hitta på något så jag får skit på mig. Utan jag ringde upp till flygchefen och sa, jag ska muckflyga, vill du följa med mig? Ja, sa han. Och det var en kristallklar dag. Och startade vi i Ängelholm, steg till 10 000 över Sotenäs, upp till norska gränsen, ner i Bohuslän, 50 meter, hela vägen ner till Ängelholm på skitlogan. Och det var ju en underbar tur och avslutning i det hela. Samtidigt som det hade ju varit skit både för flygchefen och mig om vi hade kolliderat med oss. För att det var ju inte någon taktisk mening i detta. Men detta påminner mig lite om den flygningen faktiskt. Mm. Ja. Härligt. Jeffs, han räddade mig 2 gånger för att gå i vattnet så att jag gav han en bild som tack som ligger på screenshots och bilder. Tack så bra, Lasse. Det ligger jag på 20 meter och man ser båten framför att vi passerar under bryggan på båten. Så att det går bra att flyga på 20 meters höjd. Man kan faktiskt flyga utan problem på den höjden. Mm.
Låg du på höjdhållningen eller? Ja, där, när jag fotograferade dig så låg jag på höjdhållning. Ja, just det. Jag var lite nervös ska jag säga. Man kan ju också fråga sig det taktiskt riktiga att flyga på 20 meter istället för 40 meters höjd. Det kan jag inte se någon större vits med egentligen. Det är ju så. Slå ihjäl sig. Nej, det är alltså otaktiskt att flyga på 20 meter för att du måste ju även målspana, va? Så att det är bättre att ligga på 40 meter och en bra målspaning. Yes. Mm. Men kul. Men kul. Mm, är ni klara där? Ja. Yes, tror jag. Alla. Gallo, gul 5. Ja, vi tog bränslet som vi hade. Som vi fick order om. Jag tyckte det gick överlag ganska bra. Det var lite svårt att hålla höjd 60 meter på vissa ställen. Ja, vad var det mer jag skulle säga? Vi hade en liten incident vid B7. Kollision mellan Dressing och Lash. Tyvärr. Hur gick det då? Vad sa du? Hur gick det då? Eller klarade de? De klarade inte sig. sen vid B9 fick vi varningar. Bränslevarning jag och Mackinen. Och vi landade sen med 15% bränsle. Är det någonting ni har att tillägga i gruppen då? Ja, vi låg ju på 20 över havet, men det var ju väldigt svårt. Där var man ju tvungen att ha höjdhållning för att det var ju så spegelblankt. Man har ju ingen bedömning alls. Men det var jättekul och det var spännande när vi fick bränslevarningen också och känna det stressmomentet och så. Så att, ja, kul uppdrag, tack så mycket. Ja, jag håller med. Jag måste fråga Stellan här, jag såg att jag hoppade in. Flög ni på 20 meter och klapp in höjdhållningen? Ja, nej. Vi hade aldrig höjdhållning under 200 meter på den. Vi diskuterade, det var bulletproof. Vi diskuterade lite när vi var ute att i verkligheten hade vi inte flugit på 20 meter i det här vädret. Vi måste ha referens neråt. Det vill säga det måste blåsa lite så vi har lite vågor. Så jag bedömde att vi hade nog gått på 40-50 meter i verkligheten. Inte gärna lägre. Mm. Och ingen höjdhållning under 200 överhuvudtaget. För vi litade inte riktigt på höjdhållningen om vi hade fått en liten pitch. Där, så att det var regn. Men det var för svårt väder att flyga på 20 i verkligheten. Jag var nere på 20 annars här. Men DCS är ju en sak. Det var ju en grej också. Jag glömde tillägga. Vädret var ju justerat den här gången. Jag tror vi hade lite annat väder förra gången. En fundering. Ni det var ganska svårt där ute att hålla, ja. Ni som hålla låg höjd och hålla kontakt med första roten. Det var en ganska bra övning som sådana. Dopplerradarn tog den träd eller stötsade den mot marken? Nej, det vet jag. När vi flög så tittade vi ju inte på den utan man tittade ut och flög så lågt man vågade. Så att säga. Man hade ju S-sit rakt fram och såg ju de där siffrorna blinka, men nej. Det var egentligen likadant över vatten. Vi visste ju inte riktigt talen verkligen vattenytan eller inte. Nej, precis. Det gäller att flyga på yttre referenser helt enkelt. Men man blev ganska van efter några år. Vi opererade på 20-30 meter ganska enkelt. Och låg breddat i försvarsgrupperingar och allt möjligt. Alltså. Men på spaningen flög vi lägsta höjd 150 meter med styrautomat höjdhållning. Ja. Gick inte lägre än det. Nej. Det fungerade höjdmätaren, den rådde höjdmätaren bara på 32an. Ja, den var analog på 32an så det kunde man ju, det var mycket lättare på Viggen när jag hoppade mellan 10 och 0 och man gick under 10 meter. Ja. Och sen 32an hade vi en stor nos att flyga på den fram. Mm. Det hade man ju inte på 37, där sitter man ju mitt ute i ingenstans. Ja, 32an var lättare att flyga lågt med alltså. Jag berättade en rövarhistoria när vi satt och åkte här. Jag kan bara ta väldigt kort.
Jag var rotet två att det är den berömde Svarte Petter från Ängelholm. Ny Fenrik var jag. Vi var jakt uppe i Bottenviken. En hel division med A32 gick på snuslägsta där i Bottenviken. Först en anfallsgrupperad fyrgrupp. Sen en breddad fyrgrupp försvarsgrupperad bakom. Vi anföll den och jag hävdade ett skott med robot 28 på en. Och Pelle han, Eberkorn lyste vitt runt ner akananfall. Han hävdade 4 stycken. Och så sa han, det var väl fan att de inte svänger va? Och så flög han under en. Och sen landade vi på Fällfors eller något sånt. Och där snabbtankade den här divisionen. Och där satt navigatören och hackade tänder va? Och sa, den där jävla Johan 05 som flög under oss när vi flög på 13 meter. Det är inte konstigt, det hände lite olyckor kanske. Tanken med dagen här, det var ju egentligen bara lite variation till det. Normalt sett så vi flyger ju kanske inte ens så här lågt de sista 40 kilometerna innan mål. Då börjar det bli lite taktiskt. Och då är vi ju inte nere så här, utan då kanske vi ligger någonstans på 100. Men, så tanken idag, det var ju lite mer att hålla skärpan och ta hem gruppen med det bränsle man har valt då. Lite som en liten variation av övning helt enkelt. Trevlig dag på jobbet. Jag har väl inte så mycket mer att... Jag kan bara säga en sak till då, som jag sa förut, att när slipsen ligger på bränslemätaren så kan man göra en instrumentinflygning med pådrag utan att slå ihjäl sig. Jag tror förra gången, då gick ju alla med 60% utan tank. Och jag vet inte, där var nog inte någon som lastade om. Och då hade vi ju lite incidenter. Men du hade vind också då? Vi hade ingen vind idag va? Nej, jag tror inte det var någon vind då. Nej, det var ju spegelblankt på havet liksom. Så. Det var något mer också. Alltså får jag tacka så jättemycket. 3 fulla divisioner. Fantastiskt kul. Och sen Assar. Och tog lite screenshot där, hoppas jag. Eller? Bra övning det här också. Vi pratade om det i gruppen lite grann. Man behöver inte bara panga och skjuta jämt. Utan det är jädrigt bra att ligga och göra sånt här också. Och lära sig flyga. D-Frag var väldigt nöjd. För var första gången han landade så rotet två. Han frågade om man kunde göra, jag skyll dig själv, så, men det gick jättebra. Han var nöjd. Så hade någon nästan ändå, det hade ändå varit kul om någon grupp hade valt krymskalternativet. Och hamnat i något, för att se att det funkar också. Det hade varit roligt. Ja, vi är för duktiga helt enkelt. Ja, jag får bara fråga Uno, det var en härlig, underbar historia. När ni stack iväg så från Ängelholm, den här muckflygningen, hur lång tid flög ni då? Var det, hur lång tid tog den rundan? Jag skulle tro 45-50 minuter max. Inte mer? Herregud. Nej, det var ju draken, vet du. Åh, fy fan. Eller upp i Bottenviken och sen upp till Norge och sen Bohuslän. Ja, men vi flög aldrig 0,55, va? Det nej. Okej, det var sättningsfart kanske. Nästan, ja. Ja, nej, coolt. Ja, jag får tacka så mycket. Han var lite över timman, tror jag. Flög. Har vi någon tack vid Pontus, eller hur? Ja, det är väl kanske inte, det ser jättefint ut på TackView. Det var väl den här, om ni vill se, den här nära incidenten. Om det nu var nära incidenten vet jag inte. Ni kan kolla på när jag sänker Lash också. Ja, just det, där hände det något också. Den har identifierat. Det här var väl i slutet här, Bulletproof, det var ju ni som var här, Falk, och sen, ni låg där. Och ni låg ju här i fart, då hade ju ni börjat minska till 0,55 då. Ja, fram till B8 skulle vi ha 55 enligt... Här kommer Sives gäng och blåser förbi. Såg ni oss, Sive? Oh ja.
Okay. Det var väl inga problem. Precis. Eller hur? Menar, vi var ju 20 meter under, så vad fan. Ni flög ju högt upp. Ja, det var ju syrgashöjd där uppe. Jag vet inte vem ni sitter i just nu här. Nej, vi höll 08 fram till udden för jag tyckte det är kul när det går fort, vet du. Ja, och sen kom någon i vägen, då flög vi under dem. Så att, jag menar, för oss var det inget tillbud. Och det finns ett kort på i screenshot också. Där. Ja. Så ska man flyga Viken. Har vi någon flygsäkerhetsofficer? Sen kom trean, fyran här bak. Jag trodde vi skulle vara samlade där vid den punkten. Ja. Det ser inte ut att vara. Här kommer trean, fyran också. Men att alla skulle vara samlade där. Den alla var 24. Oj, oj. Ja, vi hade kontakt hela vägen. Med buken emot oss också. Alla hade kontakt. Alla är kompisar. Ja. Ja, det var väl det. Ja, det var en till här i slutet tror jag. Innan. Ja, vad var det för incident då? Slog ni ihop eller vad hände? Vi ser. Vilka var det? Var lite tajt över vattnet där mellan de blå grupperna. Här borta. Det var det gänget. Men vilka var det som... Där måste vara... Makannan-gängen. Visst, det var väl efter båtarna tror jag. Efter vi hade gjort. Vi var på väg mot sjö. Här. Ja, just det. Det var när vi gick rote, va? Och där... Oj. Där är ni tajta. Bra kompisar. Jajamän. Ja. Den här går ganska bra. Det, man märkte ju när man skulle göra de här svängarna att vi snackade om det att ta ut avståndet emellanåt, för då var det mycket lättare att svänga. För annars så ser man inte varandra. Liksom. Utan jag tog ut ganska mycket avstånd vet jag, när jag gjorde de här svängarna för att ha koll på framförvarande. Ja, man är tvungen att se framförvarande. Ja, alltså som här, om man ska göra högersväng så fick man ju liksom droppa bak en bit här så att man kunde lägga sig i sida och börja dra G för då, och ändå se framförvarande. För en sväng gjorde jag när jag låg ganska tätt så här. Och då tappar man ju direkt linjen tyckte jag. Mm. Så det är lite teknik, så bra övning på det sättet att få göra de här svängarna i hög fart och låg höjd. Man är inte så kaxig. Dressing ligger ju för jäkla fint till där. Nu. Ja, det är jättefint. Om du säger det. Var var det ni slog ihop då? Nu. Ja, det var nog här strax. Där. Där kom det, ja. Det var exakt Svängelssons. Jag vet inte vad vi hade för hastighet, men jag tror att vi inte höll den så bra. 0,74 där. Ja. Ja. Det här då, tappar du honom här eller vad händer? Jag ser honom, men hastigheten, om du kollar, vi ligger ju 0,8. Och sen i svängen, vi är ju knappt påbörjat svängen här och nu ligger vi redan i 0,7. Så att jag ser honom hela tiden och sen helt plötsligt så igen väldigt nära. För att, ja. Jag har tappat så mycket hastighet. Det var väl det du var med om, Lars-Erik, eller? Ja, just det. Det var nästan kopia på det. Ja. Precis. 0,7, ja, den sjunker i hastighet. Kommer du lite snabbare där. Mm. Och precis samma sak som hände när han... Victorin tog ner farten, va? Så att det blev som alltihopa tryckte ihop och så blev det motsväng. Mm. Så trean eller fyran tappade trean, men trodde att trean skulle dyka upp framför näsan, men gjorde han inte, utan han dök upp under. Jo, för man ser på svängen innan som vi gör ute på vattnet, då är det ju, då hänger ju inte jag riktigt med i svängen som trean gör där, utan jag tappar ut lite till vänster, faller bakåt lite, och sen i den här svängen så svänger vi inte alls lika skarpt, men jag försöker hålla ganska jämnt drag på spaken och då drar jag in honom istället bakifrån. Falcon och gäng, vi trodde ju nästan ni var, hade
Ni ropar väldigt tidigt på Anapa-tornet. Ja, innan vi kom till B9, för jag tyckte vi var så nära. Eller vi var okej, för vi tänkte vad fan, de 40, var 20 ton, det skulle vi ha sett. Ja, så, ja nej, det var omöjligt. Vi var inom 40, så tänkte jag, men då ropar jag upp. Ja, okej, det var därför. För sen så upptäckte vi att vi landade ändå först. Att... Det gick rätt till alltihop. Är det någon annan som vill titta på något innan vi säger godnatt? En annan sak, jag vet inte, nästa gång är väl dags för något skott att skjuta igen då? Eller något. Jag vet inte, vi har inget planerat nästa vecka. Ja, men jag har en som vi kan ta då, tror jag. Mm. Ja, då blir det väl lite action. Hoppas du har mål till alla då. Nej, du träffar ändå inte. Nej, det fanns inget att träffa ju. Ja, det ska vi nog se till att det finns mål till alla då. Nej, men det gjorde inget. Det gick bra i alla fall. Vad kul flygning får man säga då. Ändå. Ja. Ja. Nej då, men det blir nog något sånt då. Den veckan, nästa vecka. Jättekul övning. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack för idag. Samma. Ha det bra. Tack för idag. Tack. Hej.